Här har vi Smarty, en lina som är perfekt om du vill dra vattenleksaker eller en jolle bakom din båt. Och i ena änden har vi två kabinhakar som går ihop till en lina. Häng med! Som till sist går ihop i en öga. Om du då vill fästa din vattenleksak så fäster du den här i vattenleksaken och kabinhakarna i båten. Men om du istället vill fästa en jolle så fäster du den här i den stora båten och kabinhakarna i jollen. Beror lite på vilken båt du har.